välkommen till min decadesresa som utspelar sig från 1890-talet till förhoppningsvis 2020. Och vi börjar på 1890-talet och här är våra två startsimmar. Det är Josef Miller och det är Edith Miller. Och det är ju Josef som är arvtagaren eftersom på 1890-talet var det bara män. Och Josef, han är musikälskare, han är kreativ och han är skapare. Och vi har hans vackra fru Edith Miller som är familjeorienterad, älskar naturen och ordentlig. Här finns ju vissa regler som vi ska följa och de ska jag visa om en liten stund. Ska bara visa hur det ser ut. Här bor de i ett väldigt slitet och nedgånget hus som de har fått av Josefs föräldrar som inte är i livet. Och jag kan visa lite snabbt. Här. Jag kommer även göra en släkttavla med, det finns ett program till det som jag kommer att visa när det är klart. Jag har inte börjat med det än nämligen. Men här är Josef i alla fall. Om vi börjar här. Här är ju Josef. Han har två bröder, John Miller som är gift med en som heter Dagny Miller. Och en, oj hon har ett jobb till och med, det får vi ta bort. Det här är Adam Miller som är gift med Linnea Miller. Och här är deras föräldrar, pappa Jan Miller och mamma Emma Miller. Och Josef är ju då som sagt gift med Edith Miller som har en pappa som heter Nels Johnson. Och Harriet Johnson. Hon hette ju Johnson innan och ni såg ju i intron. Det är lite från deras bröllop och släktingarna. Josefs bröder, ska vi se här, Adam, bor också här i närheten. Det är ju en liten bit på det viset, men han bor på Willow Creek i alla fall. Och hans andra bor, John Miller, som är ska se här. Adam är lite yngre än Josef. Och jag tror faktiskt att Josef är äldst och John är mellanbarnet. Så att vi kommer säkert få träffa dem. Och sen har jag placerat ut lite grannar här. Här är ett hus. Här är ett hus. Se om jag har fler. Sen har jag placerat ut lite såna här som lite parker kan man säga. Och när vi går in i 1900-talet så kommer jag även slå upp en sån här marknad typ, där det ska föreställa en marknad där de kan gå och handla fröer och titta på saker och olika dylikt, så att ja, vi får se hur det går. Och det negativa nu är att vi kommer stöta på simma som inte är riktigt rätt klädda, men ja, man kan ta bort dem, men de kommer andra simmar kommer tillbaka igen. Jag vet inte om det finns ett knep där man kan ta bort alla simmar. Men i alla fall, jag tänkte mig att vi ska gå igenom reglerna för 1890-talet. Reglerna som jag använder mig av, det är från en tjej som har en YouTube-kanal, Cute Coffee Gal. Och jag tror inte att hon spelar längre eller om hon bara har gjort ett uppehåll. Men hon har förnyat reglerna. Och från början så var det ju vad heter Zambi Cleo som har gjort det. Men i alla fall. De får bara, nu har jag försökt översätta det till svenska så det kan se lite rörigt ut kanske. Men ja, vi får ta det som det.
Arvingarna, det är bara männen. Och skulle det vara så att de inte får en son så blir det dotterns man som ärver, så att säga. Och om de får en dotter, så när hon blir barn så måste hon ha kreativ som sin första egenskap. Och när det gäller woohooing så får man bara ha relation med den man är gift med, och det ska vara det motsatta könet. Och man får bara gifta sig med sin egen inom sin egen etnicitet, ras. Men ibland har jag faktiskt sett att många har struntat i det, så att jag vet inte riktigt hur jag gör. För det som, vad heter hon, en annan YouTuber som spelade in detta för många år sedan, sa att hon tycker att de kan få gifta sig med vem de vill. Men jag får se hur jag gör. Tonåringar får inte wohoa, utan de får vänta helt enkelt. Och de kan inte skilja sig överhuvudtaget om det inte är något, begås något äktenskapsbrott. Typ att man flörtar med någon annan sim inför sin make eller maka. Jag vet ju inte hur det var om kvinnan gjorde det. Eller gällde det även om mannen gjorde det? Jag vet inte riktigt. Kvinnliga barn flyttar hemifrån när de har gift sig. Adoption är inte tillåtet. När det gäller att hur det ser ut i hemmet, så ska man ju helst ha off the grid. Jag får se hur jag gör med det. Jag låtsas väl att jag har det antagligen. Ingen elektricitet. Man får använda sig av lyktor och stearinljus. Utedass, inga toaletter i hemmet. Endast badkar, inga duschar. Endast trämöbler är tillåtna i huset. Trägolv och träväggar. Ingen gips eller tapeter. Mattor är tillåtna. Och så ska man då köpa det billigaste, bla bla bla. Och när det gäller målningar så är det landskap, klassisk, impressionism och realism. Barnteckningar kan endast hängas i barnens rum. Jag kommer att lägga till en sån här som barnen kan rita på 1900-talet. Jag tror vi till och med inte hinner komma in i 1900-talet förrän barnen har blivit barn, så att säga. Och man får ju inte ha kaffe och tebryggare, bla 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 och allting. Inga semesterdekorationer. Man kan dekorera lite inomhus när det är typ de fyra julafton. Man får ha ett litet personligt växthus, men jag väljer att odla utomhus. Det känns lite mer att de får kämpa då. Och när det gäller grundskolan så är den obligatorisk, men gymnasiet är valfritt. Vill man gå gymnasiet får man betala 1 000 kronor för varje tonåring som går där. Då får man ju använda tydligen sig av pengafusk. Man kan gå på universitetet, men jag väntar lite med det. Män får lov att ha karriär. De kan bli brottslingar, läkare, ingenjör, underhållare, musiker, frilansare, trädgårdsmästare, bla bla bla. Ni ser allting här. Men man kan också välja att stanna hemma och tjäna pengar genom träarbetning och målning och trädgårdsarbete. Man kan öppna butik eller restaurang. Det kommer jag skippa. Kvinnor tar hand om barnen, städar huset, lagar mat. De kan hjälpa till att städa trädgården och jogga för skojs skull. Okej. Om en kvinna blir änka kan hon tjäna pengar genom att frilansa, skriva då, trädgårdsarbete, måla eller träarbeta. Om hon blir skild kan hon också gå med i karriär som underhållare, musiker. Deltidsarbete, män kan vara fiskare eller kroppsarbetare. Det kan ju vara lite roligt att han tjänar pengar. Vi får se hur vi gör. Kvinnor kan vara barnvakt eller kroppsarbetare. Okej. Tonåringar och äldre kan inte ha deltidsarbete. Sen får man inte gå på festivaler med undantag för det här cottage living när de har olika evenemang. Blir man sjuk så kan man inte ta medicin, utan man får bota med naturliga botemedel.
Man får inte arrangera något evenemang förutom bröllop, och det har vi gjort. De föder bebisar hemma och bebisar ska bara ammas. Man kan anlita en butler, men det kommer jag inte göra. De får inte träna. Semester är inte tillåtet, med camping är det. Okej. För att campa måste man ju ta semester. Men då får de väl kanske göra det inom skog då. Jag har ju byggt lite olika ställen. Så att, och när det gäller djur som jag inte kommer skaffa än, så fanns det inte veterinärer. Och tvätta ska ju göra utomhus. Och det fanns inga leksaker till barnen. Vad står det här mer? Endast män kan rösta på grannskapshandlingsplanen. Jag har funderat på att använda mig lite av det faktiskt. Och försöka anpassa det efter årtiondet så gott det går. De får tydligen åka skidor. Men inte snowboard och bergsklättring. Även om simmar kan njuta av naturliga varma källor, är varma källor i hemmet inte tillåtet. Så den skippar vi. Och jag tror att vi skippar den här till lite längre fram. Jag får se. Jag har inte följt de här reglerna än i alla fall. Men så här, jag kommer att lägga de här reglerna i beskrivningen. Så att ni kan gå in och läsa. Och jag tänker att jag ska visa en sak till hos mina simmar, hade jag tänkt. Det är så här att jag har sett att vissa har förklarat att en dag, har någon sagt, är 6 månader. Så 2 dagar är 1 år och så vidare. Och någon har sagt att 4 dagar är 1 år. Men jag kommer, eftersom att här är vissa grejer som redan är utspridda, så har jag... Jag kör med, som jag har gjort innan, att nyår är efter de här dagarna. Jag tror det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 28 dagar. Vissa har kört att det är nytt decennium efter 20 dagar. Men jag tycker det blir så konstigt när man har det liksom mitt i alltihopa. Så att jag kör hela här. Och det kommer inte bli hur många avsnitt som helst, för att det blir så himla långt och det kan bli långtråkigt. Så jag har försökt att dela upp att här ungefär i mitten så är det, tror jag. Jag vet inte. Vi kan ta bort den där. Jag vet inte riktigt, men vi kör här, tänker jag. Så att vi får väl, jag får tänka ut lite, för ibland skulle det vara lite roligt att ha fler dagar med. Men i alla fall, så att vissa av de här dagarna kunde jag inte ta bort, så att det får vi ignorera lite. Jag har lagt, den ska vi också ta bort. Det enda är ju, det har ju faktiskt... De flesta, de firar skördefest, de firar julafton och de firar nyår. Och ja, så ser det ut i alla fall. Och det här är mina startsimmar. Och har jag glömt någonting så är det bara till att fråga. Om jag gör något fel så bara säg till. Men kom ihåg att jag vill ha en vänlig ton om ni skriver till mig. Men här är i alla fall deras hus, och jag tänkte att ni skulle få se. Jag har ju möblerat, här är ju, så här ser det ut i alla fall. Här är ju där man kan sitta och mysa. Här är lite tavlor förresten, här är ett litet bröllopsfoto på dem. Den här kunde jag inte göra om för att det var en dålig kvalitet. Det blev bara ett, det här fotot på. Så här är lite foto på föräldrarna och Josefs bröder. Och här är deras bröllopsfoto. Jag tror att man kan... Vänta, jag ska se. Kan man... Äh,
Nej, man kan faktiskt inte göra den i svart och vitt. Det var lite synd. Nej, men då låser vi den igen. Här är i alla fall deras bröllopsfoto. Och här kan man gå ut i trädgården. Ups, jag är så bra på att visa. Här är hans fiol. Där sitter, här har jag ju så de kan spela lite. Här är deras sovrum. Jag tog det här badkaret. Alltså, det var det enda jag hittade som jag tyckte var hyfsat i trä. Jag har sett att vissa har tagit från det här Sulani-badkaret. Sen finns det ju ett badkar där de badar i, som är debug, men jag tycker den är så fruktansvärt. Tar sån evigheter innan de är klara. Jag tog denna och sen så har de ju lite ljus där. Här sitter de och skriver. Jag såg att bordet var väldigt nära där, så det ska jag bara flytta lite. Vi kan väl ha den där, va? Där behöver de väl. Om vi flyttar det bordet där och så flyttar vi det. Så. Ska vi bara spara. Förlåt mig. Här är ju som sagt deras kök. Jag kommer säkert hitta fel under tiden, men ja. De här är faktiskt väldigt häftiga. Jag har laddat ner de här från ett ställe. Jag ska se här. Folklore. Jag ska se om jag kan hitta länken. Mycket här är vissa, eller en, lite saker är faktiskt därifrån. Och det var, jag har inte testat det innan. Där är ju spisen, hyllorna, de här två hyllorna, korgen, ljusen, den här, spisen. Sen har jag ju, vi ska se här. Den här är också för folklor där man kan göra ljus. Sen har jag även en där man kan göra pumpor på, men den tar jag inte fram förrän barnen är här. Och snickarbänken är ju inte därifrån naturligtvis. Och här är i alla fall deras toalett. Här ska de odla lite. Så här ser det ut i alla fall hos dem. Och det har blivit en väldigt, där är i alla fall ovanvåningen där barn kommer bo. Kan bli att föräldrarna också flyttar upp där så småningom, men ja, så får vi se hur det blir. Så ja, vi hinner väl sätta igång lite, antar jag, va? Vad tror ni? De måste ju för det första se till att skaffa barn. De måste få ihop lite mer pengar. De har inte sådär jättemycket pengar, så odla lite och du får ju ta hand om maten och städa hem. Jag vet inte varför den är där. Varför är den där? Vad konstigt. Gud vad roliga saker man upptäcker ibland. Vi kan ta den. Vi kan se om vi kan få där. Så. Den såg jag inte innan. Ja. Men vad ska vi hitta på då för någonting? Ska du gå? Hörde ni syrsorna? Sköra jordgubbar. Du kan ta skatt. Där är ingenting. Jag tror inte här är sådär jättemycket. Nu, men vi får ta efterhand som det blir. Det är därför jag tycker det är mycket lättare att jobba i Windenburg. För där är lite. Nej, jag tänker att jag såg att vi hade lite tvätt. Du kan gå och tvätta i tvättkar. Så. Och gud, Jesus. Så. Jag tycker väl, alltså jag älskar att spela Decades Challenge. Jag gör det. Jag tycker det är så
roligt, för det händer mer grejer. Alltså, jag spelar ju Legacy Challenge också just nu. Och även Family Dynamic Challenge. En Legacy har jag gjort en liten kort paus i. Mest av för att det var några videos som blev fel. Så då blir jag lite såhär, då gör jag en liten paus och hittar på en ny story. Eller kanske blir samma, men storyn bara försvann för mig. Så att, ja. Men jag tänker mig att jag tror att jag kan ta upp den där nu. Ska du töm och flytta häng till klälinan? Så. Ska du, som den där till exempel. Vi kan väl laga mat. Vi ska försöka att korv... Nej, vänta lite. Vi kan... Det är ju morgon. Vi kan ta frukt. Nej. Vi får laga sånt här då. Vi lagar fisk. Så. Hur gick det för dig då? Ska du gå hit. Och så ska vi ta fram lite blommor. Vi kan försöka ha blommorna på en sida. Och en ros. Nice. Så. Så, oj. Jag vet ju inte om det fanns rosor på den tiden, men så tar vi jordgubbar, två. Så. De här kan vi sälja. Ja, de sörjer ju fortfarande. Men så är det. Det blir bra om en stund. Det går så man. Åh, den funkar. Jag var rädd att inte spisen skulle funka. Jag tycker den är jättefin. Vi ska ta på autobelysning. Alla ljusen. Sen har jag skaffat, så se vad jag har den någonstans. Här har jag lagt till så hon kan göra det här cross stitching. Sen har vi även så att hon kan sticka. Jag tänkte jag skulle testa det, men det är inte allting jag kommer att använda mig av. Ska vi dra dit den där istället? Ska du kalla så kan ni gå och äta. Shippy-yambila! Så. Få i er lite mat. Undrar jag om han... Jo, han kommer när han är klar. Var det inte gott? Var det inte gott? Nej, dåligt. Men det blev bättre sen. Ja. Åh, gumman. Den här... tänker jag att vi... Jag vet ju inte om det räknas som fusk. Men vi kan ju liksom inte använda det. Sen ska jag bara göra en sak. Nu har jag stängt av mobilens ljud i alla fall. Jag för mig att det finns en mod där man kan... Typ den heter No Phones någonting. Jag vet inte riktigt. Ska du ta... Du behöver inte ha så varmt. Eller är det så kallt inomhus? Förresten, här är lite... Vi ska ta bort bröllopsklänningen också. Du kan ta på den. Bakade de på denna tiden? Vi kan göra bondkakor då. Så. Kommer du? Är du inte klar? Okay. Sen tänkte jag att när de blir har ätit, eller Josef har ätit,
så ska de prova för baby. De behöver ha barn. Han är så ledsen. Han har ju mist båda sina föräldrar. Men det har hon också. Hon verkar till att ta det lite bättre. Förutom att hon har inte gillat sin egen mat. Känns som jag har glömt någonting när det gäller regler. Sen funderar jag lite på. Det känns som att hon kommer ha så lite att göra fram till de får barn. Så hon kanske kan hjälpa till med någonting. Måla eller jag vet inte riktigt. Jag vet inte. Nu kommer du. Bra. Så ja. Vad sätter du den då? Okej. Du kan väl stoppa undan. Så har vi lite mat. Sen kan du sitta där. Du kan väl njuta av en sällskap lite. Stilig kar. Stilig kar. Han ser så ledsen ut. Undrar om han kan... De kan öva för barn överhuvudtaget. Sen kan du städa undan. Så. Ja. Jag tror inte att det är möjligt att... kanske vi ser. Försök skaffa barn med Josef. Så. Tror ni att det går? Then I please. Vi måste skaffa barn, kära make. Ja, han ville. Jag vet inte hur många barn jag vill skaffa. Om det... Men det känns som att ett är så fjantigt att ha. Så minst två barn. De har mysbys. Och sen en regel är ju att vi kan inte... kolla om hon är gravid, så det får tiden avgöra helt enkelt. Och när du är klar så kan väl du öva lite. Och du kan ju gå och sitta där. Och så ska vi prova denna som hon har här när de är klara. Det är inte riktigt vilket sticka kläder. Okej. Okay. Båda var det. Sticka kläder. Ska vi sitta i de kläderna? Okej. Okay. Sy från mönster då. Enkel. Det känns lite som hon är gravid eftersom hon mår illa. Oh my god! Gud vad det låter. Men jag tänkte avsluta till de här vackra tonerna. Och det blev ju lite lång inledning tyvärr. Men så är det ju alltid i början så att... Ja, men jag avslutar väl här så ses vi snart igen. Hej då!